Hallå där, välkommen till kanalen. Ja, idag är vi på G igen. Känns skönt att kanalen är tillbaka efter att den har blivit hackad. Det kändes på faktiskt, och det känns fortfarande på. För ja, all statistik och sånt försvinner. Den nollställs så att säga, så man måste börja som om från början, även fast man har kvar prenumeranterna. Men ja, vi får väl prova att studsa tillbaks på något vis. Och då kan det vara bra med en sån här film där vi åker och hälsar på Stefan. Han har ju byggt en hjullastare, och den har jag sett på bilder och såg något filmklipp också. Så att den tyckte jag såg så pass fin ut, så att den vill jag ju absolut se. Och jag har ju haft kontakt med Stefan bra länge, men det har som inte passat riktigt. Men idag så passar det. Så det är ju kanoners. Sen det här avsnittet, det är sponsrat samarbete. Jag vet inte om de syns. Men det är någonting som kommer i webbshoppen alldeles snart. Jag har ju en webbshop som heter gtshop.se. Och där kommer det komma lite små grejer så småningom. Men det tar vi mer om i senare filmer. De här grejerna som jag har på glasögonen, de är superbra. Men som sagt var, vi tar det sen. Nu åker vi till Stefan och tittar på hjullasten som han har byggt. Hallå Stefan! Hallå, hallå! Hej! Tjena! Ja, nu är vi här och ska titta på traktorbygget ditt. Ja. Och här är den. Här är den. Ja. Den är ju ganska gammal nu. Han har ju varit med sen, jag byggde han väl klar kanske 2006 vart han körklar. Ja. Så han har hållit på där ända sedan 2000 och samlat delar och Ja, precis. Och sen rätta liksom bygget tog väl fart och kanske 2003 kanske. Ja. Så vi håller på 3 år. 2003 till 2006. Ja. Så att det var mycket samla delar där i början då. Ja. Och tänka och klura hur man skulle bygga och rita allting i CAD och räkna ut höjd och bredd och vad man ska ha för motor och drivlinan liksom var ju det svåraste. Ja, det var det. Ja, det är ju liksom för att få den att gå rätt fart och gå som en traktor. Ja. Ja, men det är ju en Opel bilmotor här då. En Opel diesel från en postbil. Jaha, okej. Så jag var till Kramfors och köpte en postbil. Provkörde han på gården där. Ja. Jag fick inte ta med man hem hel utan de kapade på mitten. De sprang över med en sån här stor motorkap. Ja. Kapade på mitten så jag fick fram ännu mer. Men jag hade ju provkört han först då. Det är automatlåda och Opel diesel. Hela kittet. Ja, precis. Så att den sitter liksom i 4 gummikuddar. Så att om motorn skulle gå sönder så kan jag ta vilken motor som helst som är framhjulsdriven, dieselbil, en Golf eller vad som helst. Ja. Och bara byta ut den här och så sätter jag dit den istället. Ja, så jag har förberett för att kunna ha universal. Jag har förberett motorhaveri. Ja, så att det man hittar det använder man. Ja, men det är bra. Och det är det som är grejen, att kunna liksom återanvända allt möjligt. Ja. Och inte vara fast vid någon speciell fabrikat. Nej, precis. Nej. Så att, och sen axlarna är då ZF. Ja. Gamla militära, eller spritt nya militära truckaxlar som har legat i mobbförråd i Växjö. Ja, fan. Och det var ju ren råslump att jag hittade dem. Ja. Sprillans nya, det är ju liksom riktiga superaxlar med navreduktion. Ja. Så att då har det en fyrhjulsdriven givetvis då. Ja, så att transmissionen från motorn ner, det är ju kedjor, grova kedjor liksom. Jaha, okej. Okay. Alltså typ crosskedjor fast 1 tum långa länkar liksom. Ja. Så att det är det som är det svåra. Det var det svåraste att få
att vara smidigt. För det vart liksom mycket rassel. Kedja är ju rasslig. Ja, det är det. Och den slits ju och måste bytas. Och, som en vanlig crosskedja typ. Det tar slut helt enkelt. Ja. Så det är väl det största negativa som jag har liksom egentligen vill ha bytt till någon bättre. Liksom, mer hydrostat, transmission är ju på önskelistan. Men då blir det liksom jättespecial och jättesvårt att få ihop det. Ja. Kedjetransmissionen kan man ju bygga själv liksom med Enkelt. Ja. Ja, delarna då? Det är lite hopplock av lite allt möjligt. Ja, det mesta är ju... Själva ramen är ju liksom vanlig järnbalk då. Men sen är det mesta laserskuret som jag ritar då i CAD. Ja, så det mesta är konstruerat. Så hela lastan här exempelvis, den är ju... Man ser inte det här, men det är som bikakeinlägg, rörbitar för att få... Det är en sandwichboxad lastare, så det är enormt vridstyv. Ja. Rejäl. Ja, så att det har liksom egentligen bara transmissionen och kedjorna som har varit krångel med. Det mesta andra har liksom bara funkat. Ja. Men hur mycket kan du lyfta med den? Ja, jag lyfter ju med en bil på gafflarna. Ja, det gör det. Kanske inte en full stor bil med motor och allt, men alltså, när vi har skrotat några bilar här så har vi haft en bil utan motor. Det lyfter jag ju lätt liksom. Ja. Bara bär och lyfter upp på någon flak. Det blir inte lätt tillbaka. Nej, den är väldigt... I och med att allting är tyngden bak här motorn då. Ja. Och jag har till och med förberett stötfångaren här för att fylla med betong. Men det har inte behövt göra det. Nej, okej. Så den byggde jag liksom för att kunna fylla med betong. Ja. Men det har inte behövts. Nej. Den är tillräckligt bra balans. Bra tyngd. Ja. Ja, så har du... Ja, och så har jag då... Det är ju tiltbar hytt och så jag kan ju tippa hytten på sidan för att komma åt allting under. Så liksom, mycket fokus har ju varit på att det ska vara lättservat. Så inte man bygger fast sig. För det är ju det som det är lätt att man gör det när man bygger själv. Då svetsar man ihop allting och så kommer man aldrig åt det efteråt. Nej, så kan det ju vara. Men jag har lagt mycket fokus på att kunna ha en servicebar liksom. Ja. Så jag har liksom en sån här lastbilshytt-tipp. Så jag kan pumpa upp hytten och sidan. Ja, okay. Så det har ju liksom blivit det här sista listen. Har ju inte blivit klar och det är nu mer än sista listen på den här. Men man ser liksom, det fattas ju lite snygghetsgrejer. Men det funkar allting, det är det som är det viktiga. Ja. Men det fattas ju lite dekor och det är snyggt och så. Precis. Lacken har ju släppt och så vidare. Men det är liksom... Det funkar ändå. Det är tillräckligt bra för mig. Ja, men nu har ni varit i drift ett bra många år. Ja, jag har ju kört den här i stort sett. Ja, jag använder den en gång i veckan eller varannan vecka i alla fall. Ända sedan jag byggdes då 2006. Ja. Så jag skottar snö med den här och bär vedpallar och Exakt. allt som behövs. Liksom, det är mycket pallhantering. Man har ju insett att man kan använda den till just det. Liksom, och bära saker, parkera pallar och hålla ordning så. Precis, ja, men det är ju en lämplig storlek på den. Ja. Så det var ju liksom det som var idén från början. Att jag ville ju ha en sån där. Det var ju egentligen innan Kina-traktorerna kom som jag började med det här. Så att någonstans när jag var halvvägs då började Kina-traktorerna komma. Och då kände man, fan jag skulle kunna skita i att bygga och köpa en sån istället liksom. Ja. För man har ju ändå lagt ner. Det har väl blivit, det är inte så enormt mycket pengar, men det är väl 50-60 000 nedlagt. Ja, just det. Ja. I liksom, som egentligen är bara skrot på något vis. Ja. Men det bär iväg ganska. Så att på så vis har jag kommit billigare undan än att köpa en Kina-traktor. Men det är mycket mer service och pyssel med en sån här naturligtvis. Ja. Men han har gått förvånansvärt bra. Liksom. Det har varit väldigt lite bekymmer. Det är kedjetransmissionerna som jag får byta liksom, och pilla med. Liksom. Ja, okay. Ja. Men resten är liksom, funkar hur bra som helst. Ja. Och motorn är ju också bra för att vara en utrangerad postbil. Liksom. Ja, precis. Det är ju... Jag har bytt kamrem och gjort det vanliga liksom, åtgärderna. Det är det enda jag har gjort med den. Inte ens finns som tag i. Nej, men precis. Ja, det är... Så den centralaxeln som ligger där nere i botten, den där som syns där inne, den går ju ända
den startar ju ända där bak och går hela vägen ända fram hit. Okay. Och sen droppar den ner här då mot själva drivlinan där då. Ja, precis. Vad är du mest stolt över när du byggde den här? Alltså någonting som du känner att det här var bra? Ja, men det är ju helheten att jag kan använda den. Jag kan när som helst bara gå ut och starta den och göra det man vill göra med en sån här. Ja, exakt. Och liksom, det spelar liksom ingen roll om mina grabbar eller jag kör den. Alla kan liksom bara använda den. Ja. Så att det är det som är så. Och normalt när man har hemmabyggen så brukar det krångla. Man får liksom inte, nej tänk på det, rör inte så, du får inte. Men det här funkar jättebra. Det kan vem som helst köra. Ja, det är liksom, på vintern är det bara motorvärman på. Liksom, det är det som krävs. Ja. Jag tänkte på växlingen där. Är det fram och back eller hur? Ja, det är ju automatlådan. Opel automatlådan som jag styr precis som en vanlig automatlåda. Ja. Så det är liksom helt vanlig. Alla steg som en automatlåda har. Ja. Så att det sitter ju då automaten först då, givetvis. Sen sitter det en Volvo elektrisk överväxellåda som är som snabbväxel. För att få den att gå lite fortare då. För att nedväxlingen blev ju kanske, så kör man på lågen då i den överväxellådan, då går den ju väldigt sakta. Ja. Men jag ville ha det så för att kunna smyga. Och när jag kör transport, då går jag liksom på högväxeln då. Ja. Alltså, den elektriska överväxellådan. Ja, precis. Så att det jag styr liksom en vanlig automat plus den här Volvo överväxellådan. Precis. Hydrauliken då, är det något speciellt? Ja, nej, det är en vanlig hydraulpump som sitter monterad direkt på vevaxeln på Opel-motorn. Och den driver då ett hydraulpaket med fyrportars vanligt Monsun Tison-paket. Så jag har liksom, jag har ju de vanliga 2 funktionerna där och så har jag en tredje funktion som just nu är på skoplåset då. Ja. Och så har jag en fjärde funktion som går till hydraulisk hitchkrok där då. Ja, okay. Så det är de 4 funktionerna som jag kan via ventiler då styra om till andra saker. Men primärt så är det kopplat just nu. Så meningen var att det skulle vara en hydraulisk utskjut även på kroken. Och det är förberett för det. Ja. Men just nu är det en sprint som man låser fast. Men den där delen skulle liksom komma ut och bli rörlig så man kunde koppla på en kärra som stod väldigt, man inte nådde precis. Ja. Så det är förberett för det, att det ska vara en cylinder innanför det, men den har inte kommit dit. Men liksom men annars kör jag upp och ner så och lyfter vagnar och så. Inga problem. Och så kan jag byta till olika saker här då. Ja. Gaffelkrok och den där vanliga kroken då. Precis. Sen är det då en skeva vän, motorhuv som är delad, ihopsvetsad 2 halvor då. Här är skeva vänens huv och hörn på skevans front. Det är återigen här, det skulle ha lackats egentligen, men någonstans blev det är tillräckligt bra, det funkar så här. Ja, det blir så. Lite samla allt möjligt, en ventilationsgaller från ett ventilations på jobbet när de rev och så här utblås. Ja. Så man tar rätt på sånt som funkar och så får man liksom, slipper man jobba i onödan. Man tar det som man hittar i skrotbingar. Ja, det är det som är lite roligt att få ihop det. Hytten är också avtagbar om man skulle vilja det. Ja. Och det var ju mest för att jag byggde den ju här inne och takhöjden var ju för låg här inne. Jaha, okej. Så att då satte jag på hytten utomhus. Så den är ju löstagbar, men jag har aldrig behövt ha löst den. Den har suttit på sen jag byggde den. Ja, men det är väl smart. Ja. Däcken är ju från det är en vanlig liksom, 37-tums pick-up-däck liksom. Ja. Med då skeva fälgar som är konverterad till de här ZF-bultmönstret. Alltså egentligen lastbilsbultmönster då. Ja. Så axlarna är ju enorma axlar. Liksom.
de är ju överdimensionerad. Ja. Så att det är väl det sista som går sönder på den här i axlarna. Då har du... Och det är ofta det som är svårt att hitta. När du ska bygga sånt här så är det svårt att hitta axlar. Ja. För det är liksom ingenting du kan jaga på en vanlig skrot. Nej, precis. Nej. Så den här var ju mer slump att jag råkade på det här militära mobbrådet som skulle tömmas. Ja. Och skrotas, skäras ner till metallskrot. Ja. Ja, då är det bättre att använda. Ja, och speciellt när de var nya och låg i mobbråd. Helt oanvända. Ja. Ja, de springer man inte på så ofta. Så att det liksom var bara en jättelyckträff. Ja. Nej, och belysning och sånt har du ju på också. Ja, det är ju bara vanligt. Så, också Skeva-vännen som har fått donera lampor lite här. Och de här gjorde jag själv, laserskurna, och bara för att få lite som det brukar se ut. Ja, men exakt. Hydrauliken har jag gjort själv och bockarör och försökt göra liksom så snyggt det kan bli då. Ja. Och Om jag tänker på, det här är inget plast som det brukar vara på Kina-maskinerna. nej, det är rejäla grejer. Då jag klättrar och upp och servar och gör någonting, då står man ju på den här. Den här är ju liksom, den håller. Den håller att stå på. Ja. Ja, det är skönt. Och styrningen är ju då helt vanlig, ja, sån här orbitrolstyrning från en ja, samlar sådana där, köpt, det är gaffeltruckstyrningar i stort sett. Ja. Som sitter i de flesta maskiner, gaffeltruckar eller typ Just det. motsvarande maskiner med en orbitrolstyrning då, som kolvarna här. Men så det är en egen styrpump då, en egen hydraulpump för styrningen. Ja, och det är inga problem med midjestyrningen på en Nej, sån. det funkar jättebra. Det enda problemet just nu är att jag har läckage på den styrpumpen bara. Ja, men det är bara okej. en packbox där. Så Ja. det är i stort sett det enda bekymret. Ja. Så det är en remdriven, en vanlig hydraulpump som sitter på en remdriven anordning här då. Ja, Som är för styrningen. precis. Så då kör jag vanlig röd ATF-olja till styrningen då. Ja. Och sen den rätta pumpen för arbetshydrauliken sitter på vevaxeln. Ja. Och är det någonting som du känner som du skulle ha gjort annorlunda om du skulle bygga den idag? Ja, det är nog transmissionen som jag skulle lägga mer krut på att hitta någon form av växellåda. Ja. För att slippa ha den här kedjetransmissionen. Ja. Jag ska öppna. Ja, det kan vi ju. Det är lite små, vi kanske måste hjälpas åt att öppna. Ja. För att när man får upp den dit, då går det bra. Ja. Så här inne ser man ju liksom hela den jobbiga delen att bygga. Ja, exakt. Och där ser man ju också kedjetransmissionerna. Så där är den Volvo-växellådan som är liksom snabbväxel och hög och låg. Och så är det ju pendlande midja då, så att det sitter ju en teflonbussning här som håller framänden. Och sen sitter det då en Scania styrled som bakre ledpunkt då. Ja. Så hela midjan här är också Scania styrleds övre och nedre här då. Och det håller för... Ja, så jag köpte liksom från en lastbilsskrot och en komplett parallellstag då till lastbil. Ja, precis. Och ner i kedjorna. Ja, det där är i och med att växellådan är ju då, i och med att den är ursprungligen tänkt för en gaffeltruck. Ja. Då är det en nedväxling inbyggd i bakaxeln. Ja. Och då måste jag sidoförskjuta den. För det finns ingen ingång i centrum, utan ingången är på sidan. Jaha. Och det är därför den kedjan sitter där. Ja. Och det är likadant fram också. Ja. Så det sitter en liten kort kedja både fram och bak. Så det är väl det där jag skulle gjort annorlunda om jag byggde den till. Men det kommer inte bli. Men om jag började om från början liksom, eller hade vetat det jag vet nu, då hade jag gjort hela det där annorlunda. Men det är vad det är. Men det funkar ändå. Ja. Det är att jag får byta kedjor ibland. Då, för att
de belastas ju ganska hårt. Speciellt om man pushar någonting hårt så tar ju bakaxeln liksom mesta kraften. Då. Ja, precis. Och då tar ju den kedjan mest stryk. Då, liksom. Den töjs ju gradvis, precis som en motorcykelkedja gör. Ja, det är smidigt. Ja. Komma åt grejerna på det där viset. Ja. Och jag kan tippa hytten ännu mer, men då får jag liksom hjulet ta iväg i just nu. Då. Men det går att tippa ännu mer om jag vill serva ännu mer. Liksom. Ja, precis. Så det här har jag byggt ganska nyligen då, med den här hydraulcylindern som lyfter hytten. Då. Med den här, det är en vanlig lastbilshyttlyft. Ja, okej. Precis som det är samma som sitter i en vanlig lastbil. Ja. Ja, det är rejäla grejer. Precis. Men och peppar, liksom alla svetsfogar och ramdelar och det har inte varit några sprickor och något fel i det, utan det har funkat väldigt bra. Ja. Det jag har gjort här som är det senaste, det var att den här har jag bytt ut. Här var det belastningsskador här och sprickor här då på den gamla röret. Ja. Så det här har jag nyss bytt och det här ska jag lacka ordning nu. Så här kraften från den cylindern knäckte det här röret, eller tröck ihop röret som var förut. Okay. Så nu har det har jag bytt. Det är liksom det enda som har gått sönder i liksom svetsväg då, i metall. Så ser han ut. Det är ju egentligen finishen som är mest, då man visar upp den så här så känner man att finishen är ju det jag är minst nöjd med. För att man ser liksom rost och färgflagor och sådär. Men det så är det. Men som sagt han har ju varit i drift i 10 år. Ja, exakt. Och så står han ju ute parkerad jämt och liksom, så det regnar ju på honom och snö. Ja. Alltså det blir ju så. Så det är väl lite grann sånt där. Dörr har jag ju, men den sitter inte på för att den är liksom mest i vägen på något vis. När man håller på och småkör så här hemma, hoppa in och ut. Ja. Så att den står i garaget. Ja. Nej, jag tycker han ser fin ut. Tycker jag. Och sen är det skopfästet då, det är helt vanligt traktor trima standard då. Så att det går att köra. Ja, jag kan ju köpa vilket fäste som helst, alltså vilken redskap som helst då, som har trimafäste. Ja. Och hydraulisk skoplås då. Precis. Men skulle vi ha startat upp han och höra hur han låter? Japp. En gammal Opel som man måste glögga också. Ja. Men det är så, han har ju gjort sitt liv som postbil. Inga problem. Smidig svängradio på. Ja, det går ju väldigt lättsam så. Ja. Den största nackdelen är väl att det finns inga diffspärrar i axlarna. Nej, okej. Så det är ju ett problem, speciellt på vintern när man trycker på. Liksom. Ja. Men det funkar. Man vet ju om det. Ja, precis. Ja. Man ger sig ju inte ut i någon terräng, utan man är ju liksom på gården. Ja. Vägar så. Men du är inte sugen på att bygga något mer? Ja, och det är man hela tiden. Hela mitt liv har ju varit fullt av idéer att bygga saker. Ja.
Men man får ju liksom behärska sig, för man hinner inte med sig. Nej. Nej, så är det ju. Den här byggde jag ju för att det här var liksom någonting som jag kände, det här behöver man ha. Ja. Och det har jag ju verkligen haft nytta av. Ja. Sen kan man ju bygga allt möjligt, tok och bus. Men tiden räcker inte till. Jobbar man mer än 100% och har 5 ungar och så får man liksom besinna sig. Men det är alltid fulla huvud med idéer om man vill bygga saker. Ja, exakt. Ja. Det brukar vara lite så. Ja. Så att just nu så går väl tiden åt att hjälpa grabbarna med sina projekt och bilar. Och så man får stå tillbaka själv. Ja, men det funkar bra. De delar intresset. Ja, och det är alla grabbar nästan. Jag har 5 barn och 4 grabbar, och 3 av dem håller på och skruvar i bilar. Ja, just det. Ja. Hela tiden. Kul. Så det har. Sen har man ju då naturligtvis i dagens tider med eldrivna fordon så har jag ju hela tiden att konvertera en gammal dieselmotor. Ja. Konvertera den här till en eldriven. Ja. Jag menar, hemma på gården här skulle vara jätteenkelt att ha en. Jag kör ju aldrig från gården. Nej. Det skulle passa jättebra att ha en eldriven. Ja. Så sådana tankar finns ju hela tiden, att köpa en skrotad elbils delar och plocka över och byta ut den här ganska väl använd, den här Opel-dieseln. Han har ju gått, så jag sa, sitt liv som postbil en gång. Ja. Och nu är jag inne på sitt andra liv här då. Ja, exakt. Så att den kommer ju inte hålla för evigt. Nej. Så att det finns planer där då, att när den byts ut då blir det kanske eldrift och allt. Ja. Men det är bara långt bort. Men det är ändå spännande liksom. Jag tycker det är speciellt hemma på gården där man liksom kör bara en liten stund och laddar hela natten liksom, utan bekymmer. Men det skulle ju vara en rolig grej det. Konvertera, det vill vi vara med på. Ja, men det är som sagt, det är bara vi kommer efter sommaren och tittar hur det har gått. Då blir liksom batteriet då, där motorn sitter helt och hållet. Ja. Sen sitter elmotorerna nere vid varje axel. Ja. Så är det liksom. Men det är bara en dröm. Ja, men det finns ju. Det finns precis. Och det blir ju mer och mer i och med att elbilar finns på begagnat sidan eller skrotsidan. Liksom. Ja, exakt. Det går att köpa grejer. Ja. Och behöver kanske inte heller ha bästa. Det gör väl kanske ingenting om batteriet har varit med ett tag heller. Nej. Och litiumjonbatterier kan du ju köpa i liksom lösvikt, på att säga. Ja. Det är många som håller på att bygga sådana själva. Ja, precis. Ja. Så att det största bekymret är att hitta en elmotor som passar in i drivlinan. Ja. Eller 2 likadana måste det vara. En fram och en bak. Ja. Helst. Eller något sånt. Men det är som sagt bara en tanke, en dröm. Ja, inte så dum dröm. Ja. Det är bra. Ja, men du, nu har vi tittat på den här traktorn och det var roligt att vi äntligen fick till det. Ja, precis. Ja. det tog ett litet tag. Ja, precis. Men det blev av i alla fall. Ja, precis. Så får vi väl återkomma då när eldrift. Ja, jag kanske sagt för mycket nu. Ja. Nej, men man ska alltid ha drömmar. Men sen om det blir verklighet är en helt annan sak. Ja, så är det. Ja, men Stefan, du ska ha tack för att vi fick komma och titta på den. Ja, visst. Ja. Tackar. Ja. Har du byggt något eget? Visa vägen till oss. GT Highplay Media, där fantasin är boss.